Fast du måste göra det som mig. Ska jag visa en gång? 1, 2, 3. Hey guys! Alltså du måste skrika och väldigt gäller rösten. Nästan så att de tycker du är jobbig. Alltså nästan. Och sen måste du luta huvudet åt höger. För då ser du direkt lite så här gammal och tantig och snäll ut. Lite så här. Okej, på 3. 1, 2, 3. Hey guys! Hej guys, här sitter jag med Dogge. Hej guys! Jag har lärt honom hur man säger hej guys, det är jätteviktigt. Idag ska vi göra en video tillsammans och jag är så tacksam över att Dogge ställer upp för att YouTube är inte hans grej, det är min grej. Och att han ställer upp, det är jättesnällt. Så tummen upp om ni också är tacksamma över att få se lite mer av Dogge. Det vi ska göra idag är att Dogge ska sminka mig med en ögonbindel. Ska vi hämta den? Så det är den här ögonbindeln Dogge kommer sitta med när han sminkar mig. Och Dogge är inte så super avancerad när det kommer till smink. Han kan BB-cream, foundation, solpuder. Så det jag tänkte att han ska få göra, det är lite svårare grejer. För att jag har redan lagt på en bas. Så foundation och concealer och setting powder ligger på. Det Dogge ska få göra är läppstift. Jag tänkte mascara, eyeliner, ögonskugga, ögonbrynspenna ska han få ge sig på. Så häng med oss, det här kommer bli skitkul. Och ja, vi kör igång direkt tycker jag. Eller? Ja. Bra. Det första Dogge kommer få börja med är solpuder. Här är puderborsten. Och här har puderdosan. Hur mycket behöver man ta? Jag är nervös. Är du också det? Nej. Lova. Ja. Annars får du ingen middag. Det här är Too Faced så att han tar slut. Det är sånt här man skapar lite smink till. Nästa på tur är läppstift och det här kommer bli Amanda Kiss My Lips från The Balm. Varsågod. Där var den och den är utskruvad. Vill du att jag har läpparna stängda eller ska jag öppna munnen? Nej, har de stängda. Är det fel? Är du klar? Jag sa. Är du klar? Ja. Nästa på tur är en ögonbrynspenna så att nu ska han få fylla i mina ögonbryn i tanken. Där är den. Så. Och här under i botten och här uppe i toppen. Och nu ska du bara fylla i mina. Alltså färgen här. Ja. Det är fint. Ja, jag känner verkligen att det blir det. Känner du dig klar med ögonbrynen? Ja, det känns som det. Perfekt. Vet du vad jag ska få göra nu? Nej. Nu kommer du bli lite rädd. Du ska flägga eyeliner på mig. Och fan tar det om jag blir blind. Okej, det får du inte göra. Så håller du den. Längst in vid ögonvrån börjar du. Så drar du en linje längs med kanten. Och sen när du kommer ut på hörnet så gör du en sån här vinge som man har. Kan du göra det? En vass eyeliner. Är det för det? Ja. Fyllde du precis i mitt ögonbryn med en eyeliner? Vad är det ögonbryn? Det kändes som det. Gör om för säkerhets skull. Det kändes som mitt ögonbryn. Känner du klar med den här? Det känns bra. Underbart, det blir säkert jättefint det här. Nästa är en ögonskugga. Och den här, det är en lös ögonskugga Dogge. Så den är inte som du vet, ett solpuder fast. Den är lös. Så, är du redo? Alltså jag är så spänd på att se resultatet på det. Alltså, nej men det ska bli så jävla kul. Nästa är faktiskt en mascara. Ja, min favorit. Är det? Ja. Vad kul. Det här är faktiskt
better than sex. Så att den här kommer vara bättre än sex. Vad kul. Det är en YouTuber, Gigi Gorgeous, som är ansiktet utåt för den här typ. Jag har sett någon så här reklamfilm. Dogge. Ja. Bara du inte pillar ut mitt öga, Dogge. Det är det enda jag bryr mig om. Alltså jag måste kunna redigera den här videon. Det är min haka och den... Jaha. Då kommer mascaran ta slut för att jag har en stor haka. Åh herregud, det här känns inte bra, Dogge. Guys, det är dags att kolla på resultatet. Samtidigt som jag slår på selfie-kameran i mobilen så kommer Dogge att ta av sig ögonbindeln så att båda får samma surprise. Och ifall det är någon som undrar, ni vet den här viewfinder, den här skärmen på kameran som alla YouTubers brukar sitta och titta i. Jag vinklar bort den så att jag har verkligen inte sett hur jag ser ut utan det blir liksom ett ärligt första intryck. Är vi redo? Ja. 1, 2, 3. Dogge, vilken jävla... Fin! Vad fan har du gjort? Alltså det ser ut som att det är bajs som jag slickar röv. Ja, det gör det. Oh my god. Du fick en jättefin nyans här. Det var ganska jämnt ändå fast lite för långt in. Du har gjort en omvänd kontor. Det är fan helt vit i pannan, men det är duktigt. Ja. Åh herregud, Dogge, vad har du gjort? Nej men herre, Dogge, alltså, nej, men jag ser ju misshandlad ut. Alltså det ser ut som att jag har fått stryk. Jag måste ju ta några selfies. Fast ögonskuggan och den här bruna, det är ju ändå ganska stolt över för att den är ju jämn fast den skulle lite längre ut. Men förstår du, det är ju Vet du vad jag gillar mest av allt med det här? Nej. Trots att jag ser ut som att jag är helt sönder misshandlad så försöker du hitta någonting positivt. Nej, men det är så kul. Ja, men kolla själv på ögonskuggan för den är ju jättebra om det inte hade varit för det svarta runt här. Tycker du att ögonskuggan ser bra ut? Ögonskuggan tycker jag är jättebra, speciellt på detta ögat tror jag. Bara så att vi förtydligar allting så att ingen missförstår. Den här ögonskuggan på den sidan är Dogge nöjd med. Den är snygg, alltså det. Den är till och med snygg. Ja men det är så proffsigt för att det är både proffsig. Fejdar upp och fejdar ut här. Både här och där inne är det lite mer precis som de proffsen har. De vet ni vad? Här. Dogge ska ha ett stort tack för att han ställde upp i den här videon. Han ska ha en stor eloge för självförtroendet framförallt. Tummen upp om ni är tacksamma över att han ställde upp på den här videon. Och jag måste in i duschen. Och när vi ses, då hoppas jag att det inte ser ut så här. Puss puss! Hejdå! Tack för att du var med på riktigt. Nej, men jag är jätteglad. Det ser inte bra ut. Nej, inte allt, men just Nej, Dogge, ingenting. Det ser för jävligt ut.